Hallå hörni och välkomna tillbaka till en till reaktionsvideo. Idag ska 154 reagera på Tifo. Det ska vi göra. Självutnämnd Tifo-kung Johan Evander. Det jag minns mest är den gången jag fick så mycket skit när jag inte visste vad mentalita betydde i AIK-sammanhang. Nej. De som anklagade mig för att inte veta om det visste inte ens själva. Så. Bra. Vad är jag? Ingen aning. Nej, så det är ingen idé. Allsvenskan är het som in i helvete. Och ja, alla dessa Tifon blir bara bättre och bättre och bättre. Så därför ska vi kolla på alla premiär-Tifon nu. För första omgången, har ni sett några tifon? Mm. Ja, men några har jag sett såklart. Mm. Alltså, några var ju svåra att missa. Ja. Vill ni titta på tifona då? Ja, men vi kör och kör. 1, 2, hej! Så är jag. Ja. Det här är då Norrköping, va? Den lilla klubben enligt jag. Nej. Jo. Ja, men lilla klubben vill jag inte säga. Men en liten klubb, kanske samma skit. Jag står fast vid det, att Norrköping är en liten klubb om du jämför med de 5 största i ligan. 8000 pers på Norrköping matcher, 29000 på AIKs. Snygg tjej. Nu åker vi. Här står Anton, tänkte jag, men det är Malmö. Ja, just det, den får man ju se också. Lite bortatifa där också. Vad säger ni spontant om Norrköpings där? Det kommer ju gå ganska snabbt det här. Alltså, jag tyckte det var, jag såg inte riktigt vad det var, om jag ska välja, jag hann inte se riktigt. Det såg väl lite sant ut som någon historia eller någonting, va? På något sätt, ja. Det gick från svartvitt till färg i alla fall. Ja, exakt. Personen här filmar ju mer på Malmö sen han kommer väl tillbaka. Nu kommer det igen, nu ska vi se. Det är det här, jag har ju reagerat på det här. Jag tycker det är så snyggt med det här tifot att de har först, ja men ett stort tifo och tyg. Mm. Sen är det flaggor och sen kommer det komma rök liksom. Jag tycker att det är levande och häftigt typ. Ja, men jag tycker det är fint när man gör det i olika skeden. Det finns alltså flera olika lager. Ni ser, det här är ju klockrent. Mm. Det här är ju klockrent. Men det här är jättebra, jag håller med. Visst. Absolut. Och de har, det är bra färger för tifon framförallt. Ja. Tycker jag. Det tycker jag är blått och vitt, är nästan alltid snyggt. Man kan göra väldigt mycket med de färgerna. Vissa lag blir väldigt begränsade. Och man tycker ju kanske att färgerna kanske inte är jätteroliga, så då får man göra. Men det här är ju alltid snyggt, håller jag på att säga. Klockrent alltså. Jag tycker det här är en bubblare för mig när det kommer till tifon. Jag har ju redan sett alla. Jag tycker det här var inte de bättre. Mm. Just för att det är olika etapper liksom. Ja. Det är snyggt. Det är ett snyggt tifo, tycker jag. Absolut. Och snyggt med lite rök här också. Och sen solen gör ju sitt, såklart. Ja, det är nästan alltid bra väder när jag har varit på Norrköping. Ja. Det är faktiskt alltid väldigt bra väder. Okej, guys då. Deras första allsvenska tifo på ett tag. Mm. Jag blev lite besviken när jag såg det. Alltså, fattar ni vad jag menar? Alltså det är ju snyggt målat och sånt där, men jag förväntade mig mer. Vad har BP för? Alltså det är dåligt med folk alltså. Det är det. Ja, men nu ska vi bedöma tifo och inget annat. Ja, förlåt. Allsvenskans första segrare. Ja, det är ju korrekt. Det är det. Jo, men alltså jag tycker det är ju ett stort tifo, men det händer liksom inte sådär jättemycket. Ja, det poppar ju inte. Exakt så jag tänker. Det är stort och det är snyggt och jag tycker att det är häftigt att man lyfter fram att hallå, vi vann ju faktiskt Allsvenskan först. Men det händer ingenting. Och det ser ju, när man ser de folk där nere, det ser lite fattigt ut fast det är en jävla stor duk liksom. Ja. Visst, ja, men jag håller med. Snygg målning, men det är inget. Med det sagt så skulle jag säga att ingen i Allsvenskan är dålig, tycker jag faktiskt. Nej, verkligen inte. Alltså det är någon som har stått och handmålat det här liksom. Det är ruggig cred. Nu jämför man ju med alla stora lagen. Mm. Ja, gud, men det är det som blir så skevt i alla sådana här lägen. För man jämför alltid med något annat. Ja. Eller med något annat tifo liksom. Oja. Siktum och förlorade med, vad var det, 3-0, 4-0? Härlig premiärmatch. Här har vi ditt gäng, Anton. Det har vi. Det stämmer bra. Där stod du under duken, eller vad kallar man nästan? Ja, jo, men det gjorde jag. Så jag såg inte så där jättemycket faktiskt. Alltså, jag måste ju säga det har jag tänkt på förut på Tele2 och sånt där. När man kan göra de här lite typ 3D-tiforna blir det jävligt snyggt. Men alltså när man kan hänga från taket så att liksom tifot kommer framför publiken. Ja, precis. Man kan ju hissa upp det liksom. Det är upphissat med vajrar. Så exakt. Det, liksom. Så det var väl i det här tifot så kom, loggan kom ju upp efter, alltså så här. Okej. Var det gjort, vad jag såg i en annan vinkel. Mm. Vad säger ni om det här tifot då, spontant? Alltså jag tycker det är snyggt. Alltså det är ju coolt att det täcker ju väldigt mycket av sektionen. Så att, ja, verkligen. Jag tycker det är coolt. Sen, det kanske inte är mitt favorit Hammarby-tifo, men alltså, det är ett snyggt premiär-tifo. Liksom. Det tycker jag definitivt. Jag tycker det är snyggt och framförallt så är det bra att man kan dölja de här olika etagen. Mm. Det kan vara svårt, men jag tycker att i
Hammarbys mått så kan, har de gjort mycket, mycket fetare än det här. Ja, men det, alltså, det är så svårt att toppa alla. Typ förra premiärtifot när den här båten kommer liksom, med rotbåten. Det, var... det är ju också liksom, det är så svårt att toppa. Ja, det är ju det. Det, är det. Nej, men det är ett snyggt tifo. Det är inte mitt favorittifo på långa vägar, men det är ett snyggt premiär. Alltså, är det någonstans så att ett tifo är precis som en hamburgare, som jag säger om smash burgers, en smash är alltid en burgare. Det är inte mer än en burgare. Tifo är trots allt, det är målning på en duk, ja, i slutändan. Jo. Det är svårt att ta det hur långt som helst. Liksom. Faktiskt. Det kan vara tryffelmajo och lite silverlök. Men liksom det... Taket är ju alltid där någonstans. Ja. Men jag sa det att det hade varit häftigt med en annan logga, en äldre, men jag vet inte om det finns. Jo, men, än det vanliga. Jag vet inte. Nej, men det är väldigt snyggt tifo faktiskt. Mm. BK Häcken då? Nej. Ja. Nej. Alltså det är det värsta vi har sett hittills, men jag tycker ändå det är kul, ja, att de gör någonting som en klubb som inte har så mycket supportrar, va? Ja, nej, det sa du. Men det är ju liksom, jag vet inte, det är lite för mycket hål i det här för att det ska bli så. Jag, det finns liksom ingen helhet i det här. Är det inte så enhetligt, nej? Nej, de fyller upp det lite nu med lite rök och sånt där, vilket är snyggt då, men ja, det ser liksom ut som de har hängt. Ja, jag vet inte, det känns lite... Nej. De får ju jobba med det de har såklart. De har ju väldigt kort läktare, så det går inte att göra sådär jättemycket på den där läktaren tyvärr. Så är det ju också exakt hur arenorna är uppbyggda. Mm. Ja, men om vi jämför typ Hammarby som har hela den delen. De här har ju liksom en liten, det ser ut som ja, en borta läktare nästan. Men den är ju så här hela vägen runt, så det går inte att göra så mycket. Man får jobba lite på längd. Här är Mjällbys bortatifo. Snyggt för att vara Mjällby på bortaplan, eller? Absolut. Men jag tycker att det är snyggt. Alltså jag ser hellre typ att man gör en sån här målning när man har en sån här sektion. Mm. Att man har en fast typ bild som Mjällby har i det här läget. Alltså Mjällby vinner ju på bortaplan här. Utan sen vet jag inte vem det där är. Inte ens. Vet du vad? Vi kanske inte ska veta heller. Nej, det är... Nej, men han kanske har stått i ICA-butiken där i flera år. Vi har ingen aning vem det är. Förmodligen inte. Nej. Men... Förmodligen är han en stor ikon i Mjällby, men susningslöst. Gulliganerna. Gulliganerna. Mycket rök. Mycket flaggor. Ja. Det här är en jävla häftig inramning. Man får ju lite Dortmund-vibbar alltså. Ja, faktiskt. Alltså det, jag tycker det ser rätt läckert ut. Det... Ja. Men jag... jag uppskattar mer målningar och sånt. För att jag tycker just den grejen är häftig. Och det är så svårt att mäta ett sånt här tifo med målningar, om ni fattar. Ja. Men det här är också sjukt häftigt och enhetligt och... Här känns det som att det är mer laddat, eller vad man säger. Mm. Ja, men lite så faktiskt. Göteborg, det här är sjukt. Nej, men det här är klass ju. Ja, det är riktigt. Där är Djurgården borta alltså. Ja, de smäller ju upp en bra vepa där också ju. Ja, men det här alltså får med hela arenan och att det är målningar i varje hörn. Och tydligen så är det en jättefin målning, två fina målningar på våran sida vi filmar ifrån just nu. Mm. Jag har inte sett det, men det var också gjort att det var helt otroligt häftigt. Mm. Nej, men det är klass. Det är klass alltså, det är riktigt snyggt att få med hela arenan, att det blir så enhetligt över hela det är riktigt fett, riktigt bra jobbat faktiskt. Enda som är otur att det blåste mycket, så de här, det är lite så här, det kan ju inte de styra. Nej, det... Välkommen till Göteborg säger. Ja, exakt. Ja, det här alltså, den här tillsammans med Norrköping och Hammarby, det är ju de snyggaste hittills. Mm. Ja, nej, absolut. Det här är riktigt klass och jag tycker alltså Djurgården gör ju det de kan där liksom. Ja. Är det meningen att det ska vara som en halsduk det där? Det är det på kanterna. Det var ju lite coolt då. Ja. Kunde gjort en half and half istället. Det var roligt. Här har vi dem! Sköna gröna VSK! För den moderna fotbollen, half and half. Du var på den här matchen, va? Jag var på den här matchen. Jävla häftigt tifo. Jag trodde att ingen kunde toppa det här. Men det gör faktiskt ett lag enligt mig. Men... det var det snyggt, det är stort som fan och budskapet är otroligt bra och genomtänkt alltså. Är det så? Du kan väl inte läsa det här, men Anton, du kan väl förklara det här eller? Men det är ju dels en liksom hyllning till ligan generellt och att ligan står emot alla påtryckningar från var och allt sånt. Och moderna... Ja, det är det som de liksom krigar från insidan borgen där. Nej, men man ser, här är det är Euroskepp. Det är FIFA. Ja, det är Stockholms kust, vad dum är. Ja, det är för fan. Och så är det UEFA och det är VAR-målning som skjuter mot
Stockholm och Sverige framförallt. Ja. Och Sverige fightar tillbaka i sin borg och texten står det att de krigar och för sin sak och så vidare. Ja, mm. Ja, det är läckert, verkligen. Det är ett budskap liksom alla kan stå bakom. Så att det, är, det, är jävla, det här är 5+. Otroligt alltså. Alltså kan... hur rullar man ihop en sån här? Det är det jag undrar liksom. Vart fan målar man en sån här? Ja, de har sjuka stora lokaler. Det här måste ju vara inte de största målningarna eller? Som ja, är, den... det ser ju så enhetligt ut. Det ser ut som att vara ett stort jävla lakan. Ja. Mm. Visst är det så. Nej, det är riktigt imponerande det här. Det är en fruktansvärt fin målning också. Ja, jättebra gjort och detaljerna och så här. Det är artister allihopa, de är galningar. Som fan. Ja, det är ändå sjukt mycket tid man lägger på 5 minuter. Det här är snyggaste vi har haft hittills. Ja. Måste vi säga. Ja, det här är fetare än Hammarbys fastän Hammarby har mer saker som händer. Det händer inga saker här, men målningen är ju tydlig. Nej, men alltså, jag håller med helt och hållet. Sirius då? Ja. Kul med sånt här, sån här bra målning från en liten klubb. Nej, men alltså, du skrattar, men jag har ju inte fel. Det är så kul. Nej, nu har du har satt citatet liten klubb. Det, nej, men det är ju en liten klubb. Jag säger inte emot, jag tycker det är roligt. Nej, men de sticker ut här tycker jag. De sticker upp väldigt fint. Det är samma sak här, en väldigt kort läktare. Ja. Så att här har de verkligen jobbat. Ja, men det är lite så här Mjällby-ish. Jag har lite insiderinformation från vaktmästaren i Sirius att de är rätt lack på borta supportrar för de har träläktare på borta sektionen. Ja. Inte ja, typ det är brännhål i hela golven för att bengalerna läggs bara på backen. Men här ser man till exempel ett lag som Sirius som har, de har ändå fått liksom, ungdomarna i staden har börjat heja på Sirius och inte åkt till Stockholm och hejat som det har varit förut. Mm. Mm. I Västerås är det ju, de håller ju fortfarande på med den, kan man kalla det evolutionen, att behålla stadsungdomarna. Du är ju en som var i våra generation Anton, så Västerås hade ingen stadsungdom. Nej. Och då var det att man åkte till Stockholm och samma sak i Uppsala. Så därför är det coolt med utvecklingen i tifot och supporterskap och det bara växer och växer och växer. Ja, visst. Häftigt. Alltså. Vad är det? Mm. Nej, men det är ett snyggt tifot. Vad är det? Få med... stadsmålning. Ja. Vi hoppar in i omgång 2 då. Här är Mjällby, då vill Löfqvist. Jävlar vad kort läktare. Väldigt låg. Ja. Verkligen. Ja. Det är ett fint tifo till Löken faktiskt. Vet inte vem det är tyvärr, men det var Löken som de hyllade där. Vad står det på den där? Du gar aldrig säl. Eller vad stod det? Jag kan inte spå, jag ska kolla. Nej. Du ser ni nu? Aldrig säl. Du går aldrig säl. Den jävla lokal. Det där är ju kul. Det är ju kul. Ja, nästan en half and half. Blekinge stolthet där. Tänker man, är det AIK? Eller Skellefteå. Ja, det är en jävla sjuk halsduk. Du går aldrig själv. Men det där var häftigt. Alltså Mjällby tycker jag ändå har gjort några fina tifon de senaste åren. Ja, verkligen. Ja, faktiskt. Nej, men de jobbar på bra tycker jag. De, ja, de är några... bra på tifon och bäst på sociala medier. Så är det. Ja, i alla fall spelarpresentationer. Spelarpresentationer är otroliga. Ja, men snygga, två snygga tifon tycker jag de gör alltså. Sett till kapacitet och så jättebra jobbat. Ja, verkligen. Vad är vi här då? Hyllningen också. Vilka är det här? Det där ser väl ut att vara... Är det Värnamo? Det måste vara Värnamo. Värnamo, det här har inte jag sett. Det här var ju ganska snyggt. Visst är det Värnamo? Det måste vara. Jag tänker blåvita lag, vad kan det annars vara liksom? Är det Norrköping borta? Nej. Jag försökte tänka, jag har ju varit på den där arenan, men jag kommer fan inte ihåg hur det ser ut. Men de spelar väl inte på sin huvudplan, eller? Nej, vi får väl ta anta det där. För det var inte Halmstad eller någonting, liksom? Jag tror inte det. Usch, ni som ser det, kan inte ni skriva vilket lag det där var? Halmstad var ju hemma i omgång 2. Men kan inte folk skriva vilket lag det där var? Men hur kan vi... Halmstad kommer. Okay. Jag tänkte, det där måste vara ett bortalag. Då måste det vara Värnamo, alltså. Eller ett hemmalag Värnamo, jag vet inte. Mm. Här i alla fall. Är det, jag skulle säga det snyggaste tifot enligt mig. Alltså det här blev jag impad av när jag såg det på. Ja, med. Man leker verkligen med illusioner och sånt och vad jag förstått så har ju Malmö alltid deras första tifo ska vara flaggtifon och nu gör man det på ett jävligt häftigt sätt. Ja. Som fan. Jag såg ju det här från borta stå här borta i hörnet. Mm. Och det var snyggt, men jag såg liksom inte riktigt. Jag förstod inte riktigt vad det var för någonting. Nej, det var väl så med spelarna också, fattade ju inte det.
Och det blåste tyvärr väldigt mycket här också. Man ser det lite på vänstra delen där. Ja, men vi kör igång så ser man ju faktiskt när det blåser. Ja. Men det är snyggt hit, så skitsnyggt. Men verkar, alltså det är ju det där torget som... Det lite med sinnet liksom också. Det är ju lite kul också att i den vänstra gula byggnaden har vi klubbat någon gång, har vi inte det? Det tror jag nog att vi har. Är inte det den? Heter inte den typ etage? Är inte det etage? Är det där då? Är det det torget? Var inte det torget? Inte den stora vita byggnaden mitt på där de har en riktigt sleten som falafel. Men det är väl inte det lilla torget vi pratar om då? Nej. Nej, lilla torget är det innanför där vi har suttit och tagit en bira någon gång och bara... Ja. Men det... på lilla torget där är inte lilla. Det där är stort torget tror jag. Men som jag är precis bredvid. För tydligen så är det därifrån de går till första matchen. Okej. Okay. Var som tradition. Ja, snyggt var det i alla fall. Geografi i Malmö taskigt. Jag tycker att det här är det snyggaste faktiskt. AIKs är otroligt, men jag tycker att det här händer nog mer med mig när jag kollar på den här än AIK. Som ja, jag tyckte det var läckert. Ja, jag tyckte det var skitnice. Där var ju du, Anton. Det var jag. Just det, det är ju jävla snack. Hur var borta sektionen nu? Hur var den? Nej, men den är klass alltså. Är den det är så? Världsklass alltså. Den är riktigt bra. Alltså. Vad är det som gör det bra jämfört med hur det var förut? Nej, men då hade man inte tårtbiten, utan då var alltså där de sitter så var borta sektionen, det var liksom kortsida. Tårtbiten är fan, jag vet inte, tårtbiten gör någonting. Alltså, man vill ha en hörna på något sätt. Det ser ju verkligen enhetligt ut. Liksom, här är vi. Det är inte utspritt, utan vi är fucking i det här hörnet. Det är vårat ställe liksom. Ja, nej, men det var coolt faktiskt. Det var bra. Det var bra tryck och en fin plats att stå faktiskt på arenan. Ja, det är du på nedre eller övre här? Nej, jag står på nedre här. Ja. Nej, det är fan, där är ni faktiskt goa. Tillbaka för 5 sekunder. Såg du den lilla handen som kom upp längst ner? Kolla längst ner i bild. Där! Nej, men alltså det enda som var konstigt här det är ju att de drog av röken alldeles för tidigt. Jaha, alltså kolla hur sjukt det här är. Det är mäktigt. Det är verkligen ett torg när man ser det härifrån. Ja, men det ser verkligen ut som att det är... Här fick jag skit för att jag kallade det här en fontän. Det är tydligen ingen fontän. Vad är det för något då? Alltså det som är ovanför målet liksom. Fattar ni? Vad skulle det vara? Jag sa att det var en fontän och någon skrattade åt mig i kommentarerna. Ja, men folk har ju för lite att göra på dagarna. Det ser ut som en fontän och det är fontän på torget så hela konstigt. Nej. Jag säger Malmö för mig är vinnare alltså någon gången. Dock så är det jättesvårt att säga vilka som är bäst för att alla är helt sjuka alltså. Ja, visst. Ja, det är svårt att välja någon vinnare. Alltså, det här är ju bara vad man gillar för tifo egentligen. Ja, men exakt, det är det kommer ner till. Men förresten, vi har inte sett VSK, den vinner nog. Ja. Mycket kul. Har du sett den, Frolle? Nej. Nej, nej, nej. Här är Halmstad. Här kommer Halmstad. 110 år av blåsmatt kärlek. Ja. De får jobba bak. Det gillar man. Det kan blåst hela landet de här 2 veckorna. Ja. Ja, faktiskt. Ja. Alltså, det är ju bra läktare att ha såna här tifon på. Faktiskt. Och sen har vi blåvitt. Det här ser lite mäktigare ut än den andra. Det gör det definitivt. Det är de klass faktiskt på bortaplan. Det gör de bra. Och sen i videon hör man bara blåvitt fans. Ja. Fan vad de ändå har levererat senaste åren med tanke på resultaten. Alltså. Det får man göra. Fan alltså. Big up alla lagen alltså. Och blåvitt. Men den där läktaren långsidan är lite syn. Alltså att det är glas bakom. Vadå då? Det ser liksom... Det blir rörigt på något sätt. Det hade varit snyggare om de hade haft blått. Alltså en blå vägg där. Ja, ah, du tänker sätt. Så. Ja. Ja, kanske. Jag tycker läktaren... Alltså den här... Hur är... Det är Örjansvall, eller hur? Mm. Den verkar så mysig på något sätt. Ja. Ja, men den ligger jättefint också längs vattnet. Ja. Eller, det går liksom... Vi får åka runt på lite allsvenska arenor med 1-4. Det vore kul. Det tycker jag. Besöka lite allsvenska arenor. Mm. Det var hårt från flesta dock. Men är kul ändå. Ja, nej, vi får till det, men det är en annan femma. Det är en annan femma. Ja, ah, de bränner ju! Och det här är det coolaste! Eller hur, Johan? Shit, vad de bränner! Ja, nu blir jag alldeles hård när jag ser det här. Oj, oj! Varför bränner de inte tillsammans med tifo? Jag vet faktiskt inte. Det hade varit häftigare faktiskt. Alltså, det här tycker jag är lite... Alltså, när folk... Alltså, så här, jag... Det där tycker jag ser... Jag tycker det är lite muppigt nästan. Det ser lite så här roligt ut på något. Lite komiskt nästan. Det bara står massa boys på rad och vevar i flagg... Eller i liksom lampor nästan. Det ser nästan ut som så här flygplatsledare på något sätt. De står liksom... Jag har ju sagt det jämt att jag kan tycka att bengaler är nice och häftigt när det är till ett tifo. Ja, håller med. Men jag är ingenting för att så här... Åh, kolla vilken jävla bränning vi hade minut 75. Vi hade 10 bengaler. Såg du hur coolt det var? Nej, det tycker jag inte.
Kanske, absolut, när det blir ett mål och sånt där. Ja, men det är lite läckert. Sen har de ju inte fördelen med sig med vinden här. Det ser ju lite så här, när Alpa blåser bort direkt. Ja. Då blir det ju liksom grabbar som bara står med ljuskäglar i handen sen. Liksom. Men jag tror också det, att det blir mycket det att vissa, får man säga det, hobby som tycker det är coolt med bränning som förstör, vad säger man, min, eller det är den uppfattningen jag har av fotbollsfans. För det är säkert många som tycker som mig som står i klacken liksom, att så här, vid tifot ska vi ha den vid mål när det händer någonting. Jo. Mm. En planerad bränning när någonting händer. Hylla någon spelare någon minut liksom. Mm. Asfett. Ja. Mm. Men bara i minut 12 för att vi ska ha en cool bränning. Nej. Det tycker inte jag. Nej, alltså. Det fyller ju inte så jättemycket funktion igen. Det var därför jag tänkte att man hade gärna sett det här sambandet. Mm. Ja. För att jag tycker också samma, jag håller inte med om allt, men jag tycker att det här, det blir liksom lite, det blir lite platt, för att det händer bara det här. Och det blir liksom, hade det varit tillsammans med första delen av tifot, jättefint, alltså jättesnyggt, men nu blir det lite som du säger, det blir lite, ska det inte hända något mer? Det blir lite platt liksom. Men nu tar de bengaler bara för brännandets skull, för att det ska vara coolt att få status, känns det som. Ja. Vi kan också bränna. Ja. Nej, men tillsammans med tifot så är det mycket snyggare. Men alltså det roligaste ögonblicken, om du, alltså då får vi se om vi orkar ta med det här, men det roligaste ögonblicken i den här bränningsfasen i alla fall, när man har liksom stått bredvid på nära håll, det är när alla sen boys ska in under samma flagga och mysa och byta om. För att de inte liksom ska visa sig med, utan masker när de byter om och grejer och sånt där. Men det är fint. Det är lite rolig sekvens som inte klipps med så ofta, tycker jag. Ja. Ja, vem ska filma det och klippa med det? Vet, jag vet inte, men jag tycker det bara, pausar matchen för att filma in på läktaren när de går ner under en flagga och... Ja, det är en svag spaning från det. Ja. Här har vi det enda grönvita laget. Om vi inte hör det, men vi kommer nog snart. Va? Nu. Varför buggar det? Nu är vi där. Där är våran gubbe kommer ju också. Västerås Sportklubb. Oj. Det är den. Jabyr. Nej, men jag hade lite förväntningar på det här tifot, för VSK vill ju hävda sig vara en otrolig tifogrupp, eller vad ska man säga, ultras och grejer, och första gången på flera år. Men så kommer de ut med det här och jag blir så här: nej. Alltså, ja, stor jävel man har målat, men det ser inte så jättebra, tycker jag. Vad känner ni om tifot? 2+. Mm. Anton. Mm, ja, men alltså det är ju lite vad det är. Alltså, ja. Det är ju en fin tanke. Det kanske inte är det snyggast målade tifot, men Nej. Det får man ju tydligen inte säga, för det är 15-åringar som har målat det här tifot. Ja, tydligen, de går i grundskolan tydligen. Ja, och det, alltså, det är jättestor respekt att de målar, absolut. Men det är ju inte, det är ingen supersnyggt tifo, men det är tifo. Det gör ju någonting med en i alla fall. Det gör, exakt, det gör ju, det blir ju en indragning på något sätt. Ja. Det är därför säger... Jag ser ju hellre såklart att tifo än inget tifo alls. Så att, ja. Ja, alltså cred till att de gör det. All cred till att de gör det. Verkligen. Ja. Alltså, det är ju... Men man får ju säga det. Andra, så, ja, det kanske inte är uppe där. Men å andra sidan, det kanske är deras, inte vet jag, 50 tifo som de gör. Exakt. Det är inte så konstigt jämförelse med kanske de större tifogrupperna som har gjort 500 tifon. Men jag blev så förvånad att det inte är, att det är grundskolekillar. Om inte de hade målat, vem hade målat då då? Ja. VSK har inte haft någonting då liksom. Nej. Och de nej, har... så är det. Ja, det är... men man får ju säga det. De måste ju börja någonstans, men man måste ändå kunna ge kritik liksom. Ja. Yes. Faktiskt. Jag hade stora förväntningar, men då visste jag inte heller om att de var 15-åringar eller vad de var. Eller. Men, här då, Djurgården. Det är fett när man får med hela arenan också. Mm. Det här är riktigt snyggt. Där är kortsidan då, va? Ja. Mm, det är väl exakt. Där klubben skapades, antar jag, den gatan. Det lär det vara. Ja. Det borde det vara. Nej, men det är ju, alltså så här, deras färger ger ju en liten klick på det sättet också. Det blir väldigt färgrikt. Ja, verkligen. Jag tycker att så här, men i och för sig, när det är, jag jämför mycket med de tifo man gjort tidigare. Men det här är också ett premiärtifo, då ska det inte vara någonting om något annat lag. Jag tänker typ den här, vad var det, Kong, gorillan. Mm. Det är ju mot ett annat lag liksom. Mm. Det är ju inte det är, jag kom ju på mig själv att det är inte det de vill göra i en premiär heller. Nej.
Det är ju väldigt fin hyllning till laget. Till historien eller liksom till en spelare eller till laget. Liksom. Ja. Det är som du säger, det blir liksom en annan innebörd av tifot. Ja, exakt. Alltså, det är så jävla mycket flaggor. Ja, vi kollar vidare. Det är riktigt snyggt alltså. Håller ni det här högre än Göteborg? Nej, jag tror inte det faktiskt. Nej. Och det säger jag inte bara för att det är Djurgården, vill jag bara påpeka. Men jag tycker att Göteborgs har liksom... Jag menar, det är lite finare budskap med att det är... Jag hörde en liten backstory till det där. Så att jag känner nog att det ger nog mig lite mer, tror jag. Ja, ja. Yes. Men det är ett snyggt tifo. Alltså alla såna här, när man får med verkligen alla sektioner på arenan, är ju supersnygga. När man liksom målar in allt. Så att, nej, det är snyggt jobbat, får jag ändå säga. Här är Värnamos hemmapremiär. Så det där laget vi såg lär ju inte ha varit Värnamo då. Vad fan kan det vara för lagens? Men det är Värnamos hemmapremiär och vi fokuserar på Gais borta. Tack. Jag ser inget. Det står, nej men är det sant? Nu körde du igång igen, men det är fortfarande på Djurgården. Men vad i helvete? Jag måste kolla vilket lag. Nu är det Djurgården och nu är det rätt. Okej. Här är Gais. Här har vi Gais borta premiär blir det då. Här har ni Gais från Göteborg. Ja. Jag läste helt annat än jag läste snabbt. Det. Här har ni Gais från Göteborg. Jävlar vad snyggt då, faktiskt, men att det matchar banderollen med röken. Ja, faktiskt. Snyggt. Jag gillar ju rök mer än bengaler. Jag tycker att det är, ja, det håller jag med. Är snyggare typ. Mm, det håller jag med. Och framförallt tycker jag att det är snyggt när man har bengaler, säg typ som VSK hade en bengal som var grön. Det tycker jag är mer nice än bara ha en random röd bengal för att den är billigare liksom. Mm. Det är ändå lite mer så här, men det är vårat lags färger liksom. 4 i... Ja. Jag trycker dem på. Jävla schysst där borta. Pojkar. Men de har väl inget Värnamo eller? Nej, kanske sånt. Det ser alldeles tomt ut. Ja, jag ser det är ju alldeles tomt, eller va? Men hallå? Men de är ju Borås, det är ju det. Ja, jo, men folk lär väl ändå komma dit. Ja, det är tveksamt. Vad långt har vi mellan Värnamo och Borås? Det måste vara en timme eller vad? Kollar du upp det nu? Ja, jag kollar upp det. Ja. Nej, ska vi kolla vidare? Jag försökte se vad det var för tifo, vad det kan vara för lag som hade den där away days innan, men jag hittar faktiskt inte. Nej, jag tänker spontant på Norrköping. Jag vet inte. Okej, jag tror att det här kan vara det sista tifot. Är ni beredda? Ja. Kalmar FF! Ja, det är störst del. Kalmar. Nu är det igång. Nu är det igång. Kalmar Reiten. Lejon. Ja, och så står det ju någonting då. Snyggt. Någonting med bröder ser ut som sista ordet. Coolt med lejon faktiskt. Det här, jag tänker det här ser ut som hockey för mig. Det här ser ut som Örebro hockey för mig. Oh. Eller? Lite har sagt det där, det förstörde det fan. Nej, men det är ju de färgerna, det är ju typ det. Det är typ såhär någon amerikansk fotbollslag. Ja, lite så. Bulls. Sen ser det, alltså, det är kul som fan att Kalmar gör detta, men jag tänker också spontant att det är fult när det går upp till halva mittenläktaren, eller vad man säger. Det går upp över. Ja, sen tar det slut det mitt sant, i liksom. Alltså. Mm. De skulle ha dragit ner lite. Det är, ja, exakt. Ja, det är sant alltså. Mm. Ja, det var inte jättesnyggt. Nej. Man hade nog velat haft ett räcket bara istället. Ja, exakt. Ja. Eller händer det mer? Det står där. Nej, jag vet inte heller alltså. Sen har vi en Österrikeflagga mitt i allt. Nej, jag skojar. Här till vänster. För dina röda bröder. För någonting röda bröder. Ja, skitsamma vad det står. Men jag tycker det var en ganska cool målning ändå. Bra målning, men ja. Det känns inte så mycket Kalmar, jag vet inte. Nej, 2 plus. Det är väl lite hockeyfierad. Eller hur? Lite hockeyfierad faktiskt. Ja. Ni som hejar på Kalmar kan väl skriva vad det står där, för att jag ser faktiskt inte vad det står. men det var alla tifon. Om vi bara säger liksom spontan tanke efter att ha sett allihopa. Vad säger ni? Ja. Det är bra, rolig start. Kul att se. Jättebra att se. Premiär. Alla gör jättebra jobb. Ja, verkligen. Ja. Värnamo har väl inget, men... Ja. Det är Värnamo-GP tror jag som inte har något tifo, va? Ja. Annars så att alla lag, förutom de två, levererar premiärtifon av väldigt hög klass är ju bara att applådera. Ja. Roligt bra. Det är riktigt snyggt. Sen är det några som sticker ut såklart, och det har vi sagt. Och så kommer det alltid vara. Men det kommer till slut...
personliga preferenser kommer komma in i det hela. Det är exakt så det är. Att, men jag håller nog Malmö och AIK väldigt tajta. Om första, jag kan nog inte bestämma mig vilket jag tycker om, eller vilket som är bäst. Nej. Men jag håller de två högst, tror jag. Mm, ja, men jag är nog mest inne på Malmö. Alltså. För Olle, har du någon favorit? Malmö får jag hålla med dig om där. Jag får hålla med Tifo-kungen. Det är han ju ändå, Jonk. Du är ju liksom Tifo-världens Fredrik Strage. Ja, jag trodde du skulle säga till mig, men du kan säga till Jonk. Ja, men Jonk är ju liksom, han är Tifo-världens Fredrik Strage. Det är... Jag kollar på det och ser vad jag tycker. Och sen kan jag få skit ibland, men och som att jag är proffs också. Men jag vill bara säga det, att nej. Men alla levererar så bra Tifo. Då har man fått oss ut en standard, då får man leva med det. Vad är det? Det är så det är. Jag gillar skit av den här videon också, men det var kul ändå. Och vi kommer fortsätta, så att kasta skit om ni vill. Men... ja, gör det. Ja. Ni får säga vad ni tycker. Men håll en god ton mot varandra också, för vi vill veta vilket var ditt Tifo och nästan varför. Ja, det vill vi veta. Så kommentera det för, och vi tackar för att ni tittar på den här reaktionen. Ja. Vi ses i nästa video. Simma lugnt. Hej då! Simma lugnt. Ciao på er. Italienskt, helt plötsligt.